Hej, idag är det tisdag. Det var jävligt kul på det helgen. En maskerad på Joelmon som fyllde andra året idag. Han firade som födelsedag hem hos oss på 2351. Och vi hade en maskerad. Lite bilder och filmer kommer på bloggen, ni kan se. Eller ni har sett redan lite filmer, nu kommer lite bilder som Lila har tagit. Sen den här veckan har vi jävla massa grejer som händer. På 2.35 har vi på fredag Axel Boman som kommer att spela. Och på lördag kommer vi ha en tjej från Kokon som kommer hit som heter... vänta, nu får jag meddelande här hela tiden också. Som heter Dinky. Sen på stora salongen har vi Bo Williams, en legendarisk house DJ som är här i Sverige för första gången. På fredag, på lördag har vi Rebecca och Fiona. På Barns Bistro har vi Gustav Dan på onsdag. Ida och Kristin på torsdag och Alvaro på lördag och Mackan Lindström på fredag. Ikväll ska vi gå och spela tennis mot Petter Ek. Vi har inte spelat sen sist den där turneringen och då håller vi på nästan hamna i slagsmål för att han fuskade hela tiden och det var allmänt idiot. Men och jag är ingen dålig förlorare, jag är en passionerad förlorare kan man säga, men han är bara dum i huvudet. Men ikväll ska han få. Vi har inte spelat sen då, så han tror att han är mycket bättre än vad han har varit, men hans bild om sig själv är väldigt skev kan man säga. Så vi återkommer om den matchen senare. Ara.